Hejsan igen. Det är Lars-Gunnar Larsson igen. Nu har vi kommit till Aeroseums strilrum. Det vill säga, vi pratade ju förut om luftförsvaret. Flygförband, basförband, strilförband. Nu ska vi fortsätta med strilförbanden. Det är där vi är nu. Så det här är vårt lilla strilrum. Jag ska bara ta mig lite grann här. Stril, ja. Det står ju för stridsledning, luftbevakning. Och jag nämnde sist att 1952, kommer ni ihåg vad som hände? Östersjön, en DC-3 och en Catalina blev nedskjutna. De var uppe på, ute på uppdrag för att signalspana helt enkelt. Det är ju en väldigt skum verksamhet, hemlig var den då. Nu är det ju mera öppet, det genomförs regelbundet av oss själva i Sverige och alla våra grannländer och amerikaner och fransmän och engelsmän runt om våra kuster. Men man kan säga att det som hände då i juni 1952, det blev startskottet för kontinuerligt övervaka luftrummet, det vill säga vår incidentberedskap. Incidentberedskapen, det är ju alltså att radarstationer är igång. Vi har människor som kan fatta beslut. Vi har flygplan i högsta beredskap eller någon annan form av beredskap som kan åka upp i luften helt enkelt och titta, registrera, eventuellt avvisa. Ibland åker man ju bara upp just för att registrera. Titta på dem, fotografera, vad är det som händer? Detta startade i juni 52. Det byggdes upp fort, precis som det vi nämnde förut, bas 60-systemet. Flygvapnet var mycket stort på den tiden. Jag nämnde ju att vi hade alltså 30 krigsbaser. Vi hade ju 20 flygflottiljer och vi hade minst 30 civila flygplatser och mängder av landsvägar att starta och flyga från. Samtidigt byggdes det upp under en, vad ska vi dra till med, 55 till 65, 70 någonstans. Minst 20 olika berganläggningar för radarstationer och för att leda hela incidentberedskapen, hela luftförsvaret ifrån. Vad hade vi då på 50-talet? Vi hade 29 tunnan i massor. Vi hade radarstationer som kom ifrån England och USA, surplusgrejer vi köpte. Den hette PS16 och vi hade PI21. Placerades ut över hela riket för att kunna helt enkelt radarspana då allt från. Då hade vi räckvidd på upp mot 30 mil med den som såg längst då. När vi var som flest radarstationer då pratade vi om 70 stycken som mest. Varav vi har ett collage bakom oss här. Vi ska inte gå in på individerna för det skulle ta för lång tid. Och de är så pass många. Hur jobbade man då i luftförsvaret? Och det motsvaras precis samma sak idag. Det är ingen förändring. Det som har förändrats, det är antalet platser. Det är tekniken såklart. Tekniken medger ju idag att man kan sitta egentligen var som helst i Sverige. Och leda, övervaka hela Sverige. Men principen bygger ju på att insamla, och det gjorde vi då och nu från radarstationer. Ett helt collage fanns förr. Och vi ska även insamla det då ifrån den optiska luftbevakningen, det vill säga våra luftbevakningsstationer. Och ni ska få se en bild på det. Ja, då är vi här vid den optiska kartan, vi säger, alltså optiska luftbevakningen. Den var ju spridd över hela riket. Här ser vi då västra Sverige. Och här i västra Sverige hade vi alltså 5 kompanier och det bestod av totalt 149 platser. Och vi hade alltså en liten central i Göteborg. Vi hade en i Borås, Trollhättan, Skövde och Bengtsfors som tog emot rapporterna då ifrån de här luftbevakningsstationerna. Det här systemet avvecklades i mitten på 90-tal kan man säga, eller tidigt 90-tal. Allt efter Berlinmurens fall kan man säga. Och det var många torn. De användes ju inte dagligdags utan då pratar vi om övningar,
Och såklart skulle de användas vid beredskapstillfällen då. Men vi pratar om ett 50-tal anläggningar, ganska små men dock. Och sådana här luftbevakningsstationer, över 1000-talet, upp mot 1300-1400 över hela riket. Informationen då som samlades in från den optiken och radarstationerna rapporterades ju någonstans. Och då var det till någon form av central. Här i västra Sverige hade vi Svalan och Mölndal, Strid 50. Motsvarande denna anläggningen fanns då på 50-talet. Ska se så jag tänker rätt här. Det var alltså här i västra Sverige. Vi hade i Skåne, vi hade i Blekinge. Vi hade i Östergötland. Det fanns en liten rackare på Gotland. Vi hade i Stockholm två stycken. Norra Skottland. Norra och söder om Stockholm. Så hade vi dessutom i Örebro-trakten. Frösön, alltså Östersund. Och uppe i Boden. De här verkade ungefär, Svalan verkade i 95 och däromkring försvann även de andra, de här äldre centralerna. Här inne presenterade man informationen, det vill säga optiska och radarinformationen. Och där ska man fatta beslut. Mona sitter här, hon läser bland annat LUFO. Ni hörde surra lite runt omkring oss här så. Så det, vi har LUFO-läsning som Mona sköter och så har vi den här stridsledningen som pågår kontinuerligt ifrån den här utrustningen. Och detta är en radargruppcentral, transportabel, ett av de borden som fanns i den här radarvagnen. Radarbilden ni ser här stämmer inte riktigt överens, men det bryr vi oss inte om. Vi vill bara visa ungefär hur det såg ut. När man nu har presenterat och fattat ett beslut, då ska man göra någonting. Och nu kommer vi att gå in i KC, alltså förflytta oss till flygbasen och se vad gjorde man där? Vad hände där när man exempelvis har bestämt sig för att man ska starta jakt? Och dit går vi nu, Tina. Nu har vi alltså kommit till en kommandocentral, ett KC. Och då har vi i princip förflyttat oss ut till en flygbas. Kom ihåg vad jag sa förut. I luftförsvarscentralen, stor eller liten, då som nu, så sitter alltså personalen och tittar på den insamlade informationen ifrån radarstationerna. Den har presenterats någonstans. Man fattar ett beslut. Och man ska starta i detta fall ett jaktflyg. Så detta KC den finns ju här på Aeroseum. Det finns också ett fint KC. Man kan titta på ett i Ängelholm och man kan se på ett uppe i Söderhamn museumet också. Men nu är den inne i Aeroseumberget, men KC:et har ingenting med själva berget att göra utan det är flygbasen Säve. Det är så vi måste tänka. Härifrån KC:et där styrde man uppgifterna på basen minuttaktiskt, alltså vill säga inte veckovis framåt utan att man tänkte precis här och nu och max en timme framåt. Baschefen, han satt någon annanstans i trygg förvaring någonstans i någon gård eller någon större villa eller någon kursgård. Någonstans på flygbasen. Där skötte han det långsiktiga tänket, det stora tänket om gummistövlar och potatis och vad händer om 14 dagar. Men här jobbade man minut operativt. Befattningshavarna här inne, vi kan titta på den estraden lite högre upp. De var inte så många här. De satt kanske allt mellan 3 och 5-6 man. Bakom oss som vi inte ser här i KC, där fanns en liten telefonväxel. Det kunde också finnas en landningsutrustning, parradar, alltså en radar för att ta ner flygplanen i dåligt väder. I bästa fall en toalett, men inte ens det är säkert. Det fanns alltså VB, han var lite boss här inne då, vakthavande befäl. Han hade en hjälpreda. Han eller hon har en hjälpreda. Chef för skiftet kan man säga. Sen hade man en klargöringsledare. Det var en tekniker. Han såg till att flygplanen hamnade på rätt ställe när de hade landat. Ska de in i eventuellt berg eller vart ska de ta vägen när de har landat? Vad ska de laddas med?
Det är inte bara hux flux och ta någonting man hittar i hyllan, utan att det ska vara rätt grejer under varje flygplan. Det skötte klargöringsledaren. Sen hade man då flygledarna här, två stycken. Det var de som skötte kommunikationen med flygplanen i luften. Och det var ju viktigt. Då tänker någon så här. Jaha, nu står de ju inte i sitt flygledartorn. Då ser de ju ingenting. Nej, såg inte ett skit. Men då hade man utefter rullbanan. Då hade man, den hette TLF. Alltså, tänk er en liten husvagn som stod utefter banan. Där satt personal som då kunde titta på hela rullbanan. Att det inte sprang älgar eller körde tankbilar eller någonting annat. Utan de kunde alltså säga att banan är fri. Och då rapporterade de det hit ner. Och så kunde då flygledarna här tala om för flygplanet att det är exempelvis klart att landa. Jag nämnde ju då att luftvärnet hör till luftförsvaret också. Och det gör det. Och de var ju ofta på runt våra flygbaser. Antingen med kanoner och eller med robotar. Då fanns det en kille här som var luftvärnsman. Han såg alltså till att vi inte sköt ner våra egna flygplan. Det är ganska viktigt. Så han visste ju då när någon skulle starta. Och han visste när någon ska landa. Så det var han. Så han hade alltså kontakt med alla kanoner runt omkring flygbasen. Så här ser vi då Säve. Och det här var anteckningstablåer kan man säga. Här satt en människa lite käckt här och skötte de här tablåerna. Och så satt det någon här och lyssnade på lufor ifrån luftförsvarscentralen och markerade det på den här lilla kartan som sitter vid sidan om. Vi ser också här, här är Landvetter. Så Landvetter var reserv för Säve. Så här på den tiden hade faktiskt flygvapnet ett litet kontor inne i stationsbyggnaden. Och det stod lite tankar här ute efter sidan som man kunde med bränsle i. Då, ungefär som på de stora, ja, alla andra flygbaser. Jag besökte det där kontoret en enda gång bara för att hitta dit. Det var egentligen bara roligt att se det. Och då är, nu är det så här att när den här startorden gick ut ifrån luftförsvarscentralen. Då hade den prioritet 1. Alltid prioritet 1. Ingenting fick bromsa. Utan när den gick, då tryckte flygplanpiloten alltså på startknappen. Inom 60 sekunder stod drakarna klara för start. Och rullade på banan. Jag påstår, det finns inget flygplan någonsin som har varit så snabbt i luften som en drake 35. Vi ska höra på en startorder. Hur det kunde låta. Och den hördes mer eller mindre i hela KC:t. Den hördes i pilotens öra. Den hördes i teknikens öra. Som stod bredvid flygplanet. Ute på det vi kallar för framom. Här i någon av banänderna. På flygbasen. Nu pratar jag inte om Säve. Nu pratar jag om generellt alla flygbaser i riket då. De stod i högsta här så. Och jag spelar upp den nu. Det lät ungefär på detta viset. Säve, startorder. Roten Johan 08. Orientering. Vi har en fientlig anflygning sydväst Läsö. Flera enheter. Höjd 1500. Kurs mot Landvetter. Roten Johan 08. Starta syd. Hajen 1 leder. Johan 08, uppfattat. Ja, då startade flygplanet. Nu har vi alltså krympt ner detta lite i tid, ni förstår. Riktigt så här fort gick det inte. Han nämnde Hajen 1. Och då är vi alltså inne på de själva radarstationen. Eller där de satt och stridsledde flygplanen. Ni hör Lena här bak nu. Och det här som vi hör i bakgrunden här nu. Det är alltså verklig stridsledning som vi kör en liten slinga på. Någon minut. Ja. Sen när de har gjort sitt uppdrag så kommer de tillbaka och landar. Och så börjar man om från början igen. Och detta har pågått mer eller mindre sedan 52. Nu använder man inte KC i fredstid utan att de få som finns kvar. De kan jag räkna på min ena hand. Så att de är inte så många. Ja, nu vet ni en del om luftförsvaret. I alla fall om stridsbas och lite flyg.